Men vi har en dementi också. Vi slängde med fel termer i förra avsnittet. En dementi? Alltså? Det dementeras ingenting. Eller det beror på vad det är, okej då. Kanske. Vi sa att vi hade hoppats på att det skulle bli nyval. Det är tvärfel. Det heter extraval. Jag ville bara få det sagt. Ja. Mm. Extraval. På tal om det så har jag faktiskt skrivit upp det. Jag skrev regeringen frågetecken. Vad hände? Löfven drog åt helvete? Nej, det gjorde han inte. Det har han ju inte gjort. Det är det som är så störande. Jag fick höra igår att han hade... Man hade press, det har ju varit på SVT hela dagen. Har du inte, vad har du gjort idag? Jag har jobbat hela dagen idag, ja. Du lever under en sten, man tror. Jag har också jobbat idag, men har kunnat multitaska. Ja. Så att... Jag sitter inte och kollar på Löfven när jag tatuerar. Kan du lyssna på honom? Nej. Alltså, jag är ju inte intresserad. Jag låter över sånt till dig. Som ja, faktiskt... det här man får veta det. Ja, men exakt. Jag tycker det är såna här saker som jag typ vill veta, men jag örker inte bry mig. Det vet man, har inte du också jobbat idag? Jo. Ja, han kunde kolla. Jo, men... Så han satt ju också vid en skärm. Ja, men det är det jag menar. Alltså, drängen är alltså, grejen är att jag fick ju reda på att från att jag slutade jobbet och åkte hit. Jaha. Så lyssnade jag ju på radion i bilen. Vad tyckte du om hans tal då? Nej, jag tyckte det var pinsamt dåligt alltså. Fruktansvärt. Ja, men alltså, Karn har ju inte gett upp. Han tycker ju nu att han ställer upp om de vill ha han som statsminister fortfarande. Mm-hmm. Han har precis blivit avsatt. För att de inte vill ha han. Och han står och säger att vi måste tänka på Sveriges bästa nu. Och det är det vi vet, att vad som är Sveriges bästa. Vi lever i en demokrati. Folk måste förstå det. Jag ställer upp och blir statsminister igen om talmannen vill det. Men, vänta lite nu. Nummer ett, demokrati. Nej, det har vi inte i Sverige längre. Tyvärr. Jag tycker inte och associerar mig inte med SD. Men om en tredjedel av Sveriges befolkning som har fått rösta har sagt sitt, då är det inte demokrati om man skiter i att prata med dem. Pratar man om lika mycket som du pratar med motsatt sida, extremvänster, när jag skiter i väcket. Mm. Men om alla ska få tycka och tänka och vara med, om man dissar en tredjedel av Sveriges befolkning och bara, nej, nu kan vi inte bilda regering. Det är det som är grunden till att det är som det är. De har inte tillräckligt med röster så de är tvungna att gå in i olika avtal med varandra för att kunna styra. För ingen vill samarbeta med, ja, med Jimmy. Mm. Det är det, så jag menar, det är det jag menar med. Så politiken handlar väl mer eller mindre bara om vad man inte får rösta på? Ja, politikerna sitter ju och scratch ryggen på varandra liksom. Nej, det är för fan, det är usch. Nej, så han blev avsatt för det var så här historiskt. Men nej, han vill ju fortfarande. Han är redo. Statsminister. Ja, han är redo, vet du. Han kommer ju avgå om hans budget blir nedröstad, vilket den kommer att bli. Ja. Ja, då avgår han som statsminister, men inte som partiledare. Nej. Konstigt nog, jag vet inte varför, men... Åh, oh, fan. Nej, men det är grattis nästa år när det är riktigt val. Ja, ja. Är han kvar då, så... Ja, flyttar jag då får väl Socialdemokraterna säkert 11% eller något. Eller så får de inte det för att folk är dum i hubb i det här landet. Ja. Ja. Alla de här som tror att han har kommit från en arbetarbakgrund som ska rösta på han. Han har varit låt från början. Han ville ju inte ens stå vid sin svett, så han blir fackligt engagerad. Precis. Och flyr arbetstid för att få gå på fackliga kurser istället. Mm. Sen har han suttit och fika sig genom livet. Och söger kuk på näringslivet, garanterat. Garanterat. Ja, så han det, tror du? Det är väl klart han har hamnat nog ställt. Tror han är grym på det? Gångerna. Och det tror jag. Titt på honom. Om man hörde av sig, skulle han få prova snaska på honom, Peter? Ja, bara för att vara jävligt så skulle han det. Sänkt i med två viagra och bukttryck. Den hade jag gjort. Du hade fått låna mina spectacles också, så hade på film. Ja, ja. Magic Hansen är på statsministern. Lätt. Han gamla ministern. Bara för att vara roligt. Ja. Ja. Nej, men det är tragiskt politiskt klimat vi har i det här landet. Jag vill att det ska vara mer från Vitryssland och de här ställena. Där när någon blir sned, ja, då reser de sig och sopar på varandra. Det är så här, nu räcker det. Nej. Inte bilderparti då? Nej, verkligen jo, inte. Jo, Drottninggatan podcast. Ja, men då skulle vi bli exakt lika indoktrinerade. Vad heter det, Peter? Säg det svåra ordet. Skulle. Säg det svåra ordet. Nej, kan inte indoktrinerad. Indoktrinerad. Nej, jag tänker inte bli. Heter det. Och bli som dem. Indoktrinerad. Är det ett R däremellan? Doktrinerad. Jag sa ju R. Ja, doktrinerad heter det väl, eller? Nej. Är jag helt reet? Jag tror du är helt reet. Indoktrinerad. Säg det igen då. Nej. Säg att du är helt reet. Jag är helt reet. Yes. Är du? Och jag är inte reet. Nej. Ja. Jo, men vi så gör det. Nej, det kommer vi inte bli. Jo, men alltså, man blir... Jag tror att man fasas åt det hållet. Nej. Det tror jag också. Nej. Tyvärr. Vad är det med er? Varför skulle vi göra det för? Så du tror på fullast allvar att om vi skulle göra det så kommer vi bli som dem? Ja.
Okej, så du är som alla sjukskrivna i Sverige för du har sjukskriven. Ja, men jag vill inte jobba igen. Nej, för fan, jag vill ligga hemma och söfte, ja. Fan, jag var ju klockan 7 i mörsen. Jesus! Nej, men du, där hör du, han är ju en Löfven redan. Nej, men du är mycket piggare. Han är ju partiledare. Ja. Som fan också. Ja, jag är piggare. Jag har fått, jag behövde vara ledig, tror jag. Ja, men, och så, jag tror att jag blir piggare av att börja jobba igen. Ja, alltså, ja, av rutinerna, de behöver man. Men jag går upp och går hem. Faktiskt. Ja. Och det gör mycket för min egen självkänsla skull också. Ja. Att jag har någonting att gå upp för. Mm. Exakt. För det var ju för sig. Varför ska jag gå upp tidigt? Jag ska sitta här ensam och känna mig ensam. Helnöt och gold rush ett halvår är inte stenbra. Det är slut en dokumentär om det som Paolo Roberto gjorde när han käkade den där plusmeny-grejen. Ja, super size. Hur blir det när man äter helnöt ett halvår? Ja, men nu är jag på väg ner. Ja, men det är bra. Det är just det du sa, tröjan har, är det lite för stor? Nej, men den är större. Den är inte lika tight. Ja, men det är jag bra. Kan vara tight. Det är bra. Ja, ja. Det kommer bra.